Det är 70-tal. Det är skymningsland. Den sista säsongen. Och jag heter Lennart Jäkel. När Roland var ute i skolorna och pratade hade han en ramsa han brukade dra. 31-15-2. Han presenterade det som sitt signalement och undrade om någon kunde gissa vad de stod för. Oftast viftade varenda unge med handen. Hela Ålidhem visste svaret. Hur länge han jobbat som polis, hur många år han varit nykter och hur många gånger han behövt dra sitt tjänstevapen. 31-15-2. Det hände att folk på gatan hälsade genom att ropa siffrorna åt honom. Det var som en kodlås kombination som visade att man hörde hemma i området. Fast nu var det ingen som hälsade längre. De bara blängde ilsket. Och allt var den förbannade dungens fel. Kommunens planer på en ny skola krävde att den vildvuxna skogsdungen nedanför Ålidhems centrum skulle jämnas med marken. Den sista plätten natur i miljonprogramområdets labyrint av tegel och betong. Det hade blivit ett jäkla liv. Roland hade själv skrivit på protestlistorna. Men han hade varit med tillräckligt länge för att fatta att sossepamparna redan bestämt sig. Det var som det var. Men när skogsarbetarna anlänt för att påbörja avverkningen hade en skock med ungar dykt upp och stört. De hade bombarderat inkräktarna med snöbollar och vält ut bensin och härjat. Det hade slutat med att hela arbetslaget fått ta till flykten. Roland hade tyckt det var ganska roligt att ett gäng vuxna människor jagats iväg av mellanstadiebarn. Men sen hade mer och mer folk i alla åldrar samlats i dungen. Det hade upprättats vaktscheman och telefonkedjor. Hela Ålidhem verkade ha gett sig tusan på att träduslingarna skulle stå kvar. Till och med det lokala alkisgänget hade lämnat bänkarna i centrum för att istället inta sina dagliga mellanöl fastsurrade vid varsin tall. Och nu till Ålidhem i Umeå där den så kallade dungen ockupationen är inne på sin tredje vecka. Säpo och Aftonbladet och fan och hans moster var på plats. Det hela skulle gå till historien som Ålidhemskravallerna. Men den flock av välbekanta ansikten som Roland såg sitta och huttra mellan trädstammarna denna kyliga aprilmorgon kändes inte som någon kravall direkt. Han hade en molande värk i magen ända sedan Säpo-agenterna krävt att kvarterspoliserna upprättade listor på lokalinvånare som deltog. Det kändes som rena stasifasonerna. Men han hade inte haft något val. Maggan, en av stammisarna från alkisbänken, satt lutad mot en gran. Blåfrusen med en lång stålkedja virad flera varv runt den magra kroppen och höjde en tom vårbyburk. Skulle du kunna kila ner till Sämpa och köpa mig en sexpack? Roland log ansträngt. Hon såg väl att han var lite upptagen. En snut jävel skit i det då. Man får ju offra allt för kampen här då. Roland föreslog att hon skulle gå och skaffa sig det där sexpacket själv och pallra sig hem sen. Det kunde bli rätt otrevligt här snart. Ja, men det är käppen som har nyckeln. Så jag sitter där jag sitter. Käppen, det var Maggans vapendragare och periodare. När han var ren sjöng han och Roland i Ålidhemskyrkans kör tillsammans. Käppen hade en ängels röst. Enda orsaken till att han inte var solist var att man aldrig kunde räkna med att han faktiskt dök upp på konserterna. Istället satt han i centrum med dimmig blick och skrek okvädingsord åt förbipasserande och vevade med käppen som gett honom hans namn. Men efter några månader återvände han alltid till kyrkan, nyrakad, ångerfull och med ett stort behov av att bekänna sina synder, ofta till Roland.
Roland måste erkänna att han njöt av de där samtalen. Käppens ständiga återfall blev en påminnelse om hans egen karaktärstyrka. Men nu satt alltså Maggan och ryckte i kedjan som höll henne fast i trädsammen. Ja, men den jäveln for igår så har han inte kommit tillbaka. Han har väl fått en religiös kris eller något. Roland suckade och hämtade bultsaxen. Men verktyget bet inte på de grova länkarna. Och hade käppen fått tag på sånt. De andra ockupanterna som försökt kedja fast sig använde vanliga slanglås. Men käppen som hade nyckeln bodde bara över gatan på Kemigränd. Roland sökte upp platsbefälet Åkesson, förklarade situationen och anhöll om att få avvika en stund. Ja, skynda dig. Säg på gubben har flaggat att det är dags. Idag smäller det. Roland rös. Han hade inte alls någon lust att puckla på demonstranter. Där satt ju morsor vars ungar han hjälpte hem om kvällarna när de fått i sig lite för mycket. Skulle han ha kvar något förtroende som kvarterspolis efter det? Vilken jävla cirkus. Hade han och kollegan bara fått sköta situationen själva var han säker på att allt löst sig. Inte hade folk tid eller ork att sitta och häcka i en dunge hela nätterna. Inte i längden. Tyngden i bröstkorgen lättade när han avlägsnade sig från området. Med lite tur skulle kalabaliken hinna sätta igång utan honom. När han kom in i den mörka trappuppgången i det bruna tegelhuset hörde han genast att käppen var hemma. Han sjöng för full hals där uppe. En av psalmerna som kören repeterat. I trapphuset mötte han en kvinna på väg ut med sina barn. Ungarna stirrade storökt på Roland. Wow, är du polis? Nej, det ser att den är tyst. Vad gör du här? Sluta fråga. Hela natten har han hållit på. Nej. Väcker de honom inte nu, då vet inte jag vad han gör. Han lovade att tala med käppen och önskade dem en god dag. Fascist. Roland suckade. Var det så här det skulle vara nu? Han klev fram till dörren. Han kände på dörren. Olåst. Det såg ut som kriget i hallen. Tapeterna var fulla av flottfläckar och det låg ölburkar överallt. Käppen hade uppenbarligen varit ner i en av sina svackor ett bra tag. Köket var om möjligt i ännu sämre skick än hallen. Det stank av sopor och sur mjölk. Ett nyss påbörjat helrör renat tronade bland ett hav av tomflaskor. Roland hajade till. På köksbänken fanns långa strimmor av blod. Han sneglade ner i diskhon. I geggan av luden spaghetti och halvätna mögliga pilsnerkorvar låg ett par mörka blodiga klumpar. Roland svalde hårt. Försiktigt lossade han på spännet till hölstret. Drog tjänstevapnet. 31-15-3. Han ropade lite högre. Inget svar nu heller. Roland klev in i vardagsrummet. Mitt på golvet, på den slitna parketten täckt av utrivna boksidor, satt käppen med ryggen mot Roland. Knäna uppdragna mot hakan. Han hade på sig den beige manchesterkostymen som han annars bara bar på körkonserterna de gånger han dök upp alltså. Den ljusa linneskjortan var blodfläckad. Kala fläckar glänste på gässan. Dess stora hårtussar slitits bort. Var inte Rolle? Käppen vände sig om med ett hänfört ansiktsuttryck. Roland sökte hans blick, men det fanns ingen blick att möta. Bara två svarta tomma hålor med levrat blod. Käppen strök sig över de rödstrimmiga kinderna. Hade jag vetat att du skulle komma, då hade jag satt på kaffe.
Roland vacklade tillbaka ut i köket. Maginnehållet var på väg upp. Han lutade sig över diskon, försökte lugna ner andningen. Då såg han de två mörka, blodiga klumparna. Insåg med ens vad det var för något. Käppens urgröpta ögon blickade tomt tillbaka mot honom. Jag måste ringa. Ja, det var ju miserabelt det här. Ambulansföraren skakade på huvudet. Käppen protesterade, förklarade att han mådde fint och att han var mitt i ett viktigt samtal. Men han följde med en fridsam, beklagande min, som om han sörjde att han inte kunde få dem att förstå. Rolle! Var inte ledsen, Rolle. Jag behövde mig inte längre. Ögonen. Ska vi fara då? Jag har hört om sånt där från USA. De där skit de skjuter i sig. De får såna skräckhallisar så de krossar hellre ut ögonen än att se vad det de nu ser. Jo, i USA kunde allt hända. Det visste man ju. Men på Ålidhem. Vi tar det här ifrån. Då satte det igång. På andra sidan lägenhetslängan exploderade dungen i en kakofoni av vrål och protestkörer. Det hade börjat. Och mitt i eländet satt Maggan, blåfrusen och fastkedjad. Fan, han hade ju helt glömt bort det där med nyckeln. Han skyndade upp till lägenheten, både motvillig att återvända och lättad att slippa dungen en stund till. I köket tvärstannade han och svalde hårt. Ögonen låg kvar i diskhon. Borde inte ambulanspersonalen tagit med sig dem? Allt hade varit så underligt. Var det ens möjligt att klösa ut sina egna ögon? Men vem skulle ha velat utsätta en stackare som Käppen för något sånt här? 4018 från 00. Var håller du hus, Roland? Kom. Han försökte förklara situationen. Hörde själv att det lät ganska förvirrat. Han nämnde inte ens den fastkedjade Maggan. Åkesson fnös åt hans begäran om förstärkning för undersökning av eventuell brottsplats. Nej, spärra av lägenheten. Raska på tillbaka. Vi behöver varenda kuppa här. De vägrar identifiera sig, så du får göra det åt oss. Ögonen stirrade anklagande. Är du en angivare? Tycktes som väsa. Han kunde inte låta dem ligga kvar där bland matresterna. Men hur skulle han kunna förmå sig? Roland lutade sig tungt mot diskbänken. Och där stod det och väntade på honom. Helröret. 15 år. Men det här måste väl ändå räknas som undantagsfall. Han grävde runt i Käppens köksskåp. Hittade en smutsig keramikkopp, hällde upp och svepte. Tre glas krävdes det innan han kände sig redo och fick fram en bevispåse. Han kisade för att inte behöva se mer än nödvändigt när han sträckte sig ner i diskon. Ögongloberna's geléartade konsistens fick dem att klibba mot handskarna. Han fick kväva en impuls att sluta näven, klämma sönder dem mellan fingrarna för att slippa se dem mer. Så, Åkesson fick säga vad han ville. Roland tänkte inte gå utan nyckeln till Maggans kedja. Med flaskan i handen sökte han genom lägenheten samtidigt som han stålsatte sig inför fler makabra fynd. Badrummets stank av intorkad skit kändes närmast hemtrevligt normal. Efter vad han upplevt. Han spolade flera gånger för att mildra lukten. Så fick han ett infall och lyfte på locket till toalettcisternen. På undersidan satt ett par sprutor och en påse vitt pulver fasttejpade. Så här var förklaringen till den groteska scen han upplevt. Han hade vetat att Käppen tryckte i sig det mesta han fick tag på. Men det var väl själva fan att han skulle gå och bli heroinist på gamla dagar.
Han återvände till vardagsrummet. Bokhyllorna var nästan tomma, så när som på några Nick Carter-pocketar och ett söndertummat exemplar av Mio min Mio. Och så stod där en halvfärdig byst av lera. Det var ett manshuvud, antagligen något Käppen gjort på en av de aktivitetskurser som kommunen erbjöd. Han verkade ha tröttnat halvvägs. Kinderna var insjunkna och oformliga. Proportionerna sneda och kantiga, och de djupa ögonhålorna gapade tomma. Som ett motbjudande eko av Käppens nuvarande tillstånd. Roland tog en sup till när han såg de blodiga hårtussar som satt intryckta i leran. I ett hörn av rummet stod Käppens säng. En massakrerad bibel var slängd på täcket. Det måste vara därifrån alla de lövtunna boksidorna på golvet kom. Bredvid bibeln låg ett anteckningsblock med glada hundar på. Ett sånt där som föräldrar köper till sina barn till första skoldagen. Ängeln ropar på mig, hade Käppen skrivit med darrig handstil. Det dånar över hustaken, men jag hittar henne inte. När fan blir gammal blir han religiös, tänkte Roland. Han läste vidare. Det fortsatte i samma stil, sida efter sida. Han borde ringa och se om det gick att få en präst till sjukhuset. 4-0-18 från 0-0 kom. Roland! Helvete, jag sa att du skulle komma hit direkt! Roland orkade inte lyssna. Han la sig på sängen med flaskan tryckt mot bröstkorgen och fortsatte läsa. När han tittade upp igen var det sent på kvällen och mörkt i lägenheten. Vad hade tiden tagit vägen? Han vacklade bort till fönstret. Hundratals av Rolands tillresta kollegor hade slagit en ring kring dungen. Stängsel med taggtråd monterades hastigt upp. Och runt det lilla skogspartiet tågade en enorm demonstration med facklor och banderoller. Det var flera tusen människor. Hela Ålidhem måste vara där. Alla utom han. Roland insåg att han stod och grät. Över vad visste han inte riktigt. Över hela skiten. Han ville också vara med. Han visste inte ens på vilken sida. Någonstans bara. Men ingen skulle vilja veta av honom nu. Fy fan vilken soppa, muttrade han till lerbysten. Käppens ögon satt inkilade i statyns djupa hålor och stirrade lugnt ner på honom. Hade Roland tryckt in dem där? När då? Det här var inte riktigt friskt. Men det tunga alkoholruset bäddade in tanken i en varm filt av likgiltighet. Han förmådde sig att möta bystens allvarsamma blick. De sargade ögonen var inte lika skräckinjagande nu när de fått ett ansikte igen. Det kändes rent av ganska skönt med sällskapet. Man borde inte vara ensam när man hade varit med om något sånt här. Roland borde verkligen försöka träffa någon igen. Men efter ockupationen skulle väl snutstämpeln knappast vara någon merit bland damerna i grannskapet. Kanske borde jag sätta in en kontaktannons, anförtrodde han bysten. Han tyckte att den blängde tillbaka. Anklagade honom för att oroa sig över världsliga ting när Käppen försökt visa honom en stor och underbar hemlighet. Den har äntligen kallat på mig, stod det på sista sidan i anteckningsblocket. Tydligt är icke så som en människa ser. En människa ser på det som är för ögonen, men Herren ser till hjärtat. Vad var det Käppen hade sett, som var så vidrigt att han inte hade stått ut med åsynen, men ändå gjort honom så salig? Rolands kropp brann som om han hade feber. Han kände att han var så nära att förstå. Han behövde bara släppa taget.
Det var nästan morgon. Han fumlade efter flaskan, men den var tom sedan länge. Han tog sig upp och grävde runt i skåpen igen, men det fanns inget mer. Rädslan för att nyktra till sved i honom. Han behövde något, vad som helst, som dövade bilden på näthinnan av käppens trasiga ansikte. Som fick honom att slippa tänka på att han övergett sin post. Hade han ens kvar sitt jobb längre? Vem skulle vilja ha en sparkad, alkad 61-årig kvarterspolis som tillbringade natten i en knarkarkvart med ett par utslitna ögon som enda sällskap? Ängeln. Ängeln skulle acceptera honom i all hans svaghet och skröplighet. Skänka honom den klarhet hans själ nu hungrade efter. Men varför vägrade den att uppenbara sig för honom? Var hans tro för svag? Tänk om han skulle. Han visste ju hur man gjorde. På ett ungefär. Roland rotade i lådorna. I diskon. Bland spagettiresterna hittade han till slut en böjd, svartnad sked full med ingrodd smuts. Det fanns ingen diskborste och kranen fungerade inte. Han spottade på skedbladet och gned av bäst han kunde. Det fick duga. Lite av det vita pulvret i skeden. En tändare under. Sen suga upp det med sprutan. Det fanns gott om blodådror att välja på. Hans armar var en gammal mans armar. Vad hade han att förlora egentligen? Han tryckte in nålen. Vågen av välbefinnande var så stark att den fick honom att ragla till. Han kunde inte hålla sig upprätt utan föll ner på knä i köket som i bön. Halleluja, tänkte han. Nu händer det. Roland kravlade på alla fyra ut i vardagsrummet, full av förväntan. Ängeln skulle uppenbara sig med morgonrådnaden. Han borde hälsa den med lovsång. Så han började sjunga. Var inte rädd, det finns ett hemligt tecken. Mer av texten mindes han inte, så han upprepade raden igen och igen, högt och jublande. Solens strålar sipprade försiktigt fram över Kemigräns hustak. Vad världen är skön ändå, tänkte Roland förundrat. Men den ljusnande aprilhimlen förblev stum och tom. Ingen ängel eller klarhet uppenbarade sig, hur innerligt han än sjöng. Roland vrålade rakt ut i besvikelse, ylade efter frälsning. Varför såg han inte? Varför kunde han inte se? Varför hade käppen befunnits värdig och inte han? Var inte rädd, det finns ett hemligt tecken. Det dunkade ilsket i golvet från lägenheten nedanför. Det finns ett hemligt tecken. Han grävde runt bland bibelsidorna. Högg tag i den första han fick tag på. Läste girigt. Om ditt högra öga förleder dig till synd, så riv ut det och kasta det ifrån dig. Det är bättre för dig att en av dina lemmar går förlorad än att hela din kropp kastas i henne. Roland förstod till slut. Såklart. Käppen hade inte vanställt sig själv för att han skådat något fruktansvärt. Han hade gjort det för att kunna se klarare. Men inte kunde Roland. Men han måste ju. I handen kramade han fortfarande den smutsiga böjda skeden. Hemliga tecken. Världen var full av dem. Han tog tag om skaftet med båda händerna. De skakade så mycket att han fick pressa armarna mot kroppen för att bli stadig nog. Kastade en blick på bysten i bokhyllan för att se om han fattat rätt. Den nickade uppmuntrande tillbaka. Bra, Roland. Han pressade in skedbladet i sin ögonhåla.
Blixtar av smärta rusade genom honom. Men alkoholens och heroinets och övertygelsens ljuva sång i blodådrorna fick honom att fortsätta. Han kved, förlorade medvetandet ett ögonblick, men han slutade inte. Grävde och grävde, djupare och djupare, tills ett köttigt, skvättande läte berättade för honom att han lyckats. Tills det låg där framför honom, ibland bibelsidor och gamla matrester. Golvet gungade under hans fötter. Plågan var obeskrivlig. Han ville ut ur sin egen hud. Men det var inte bara hans högra öga som förlett honom. Roland insöp synen av vardagsrummet, tog ett ömsint farväl av tillvaron så som han kände den. Sen körde han in skeden i sitt vänstra öga. Det var lättare den här gången. Det fanns inga djup av smärta kvar han inte redan genomlidit. Han bände och vred ivrigt, gnydde av otålighet. Världen exploderade och det eviga mörkret sänkte sig över Roland Marklund, kvarterspolis. Han föll ner på golvet, släpade sig bort mot balkongdörren, famlade i blindo efter handtaget. Och då, i mörkret, uppenbarade sig ett stort ljus. Roland vände sitt blödande, härjade ansikte mot morgonhimlen. Och han såg. Nu kunde han äntligen se. I den stunden uppenbarade sig ängeln för honom. Den kom med morgonrodnaden, fruktansvärd och ljuvlig att skåda. Väldig i sin nåd och sin vrede. Med sex vingar och två flammande svärd nedsteg ängeln från himlen, sänkte sig i all sin gudomliga härlighet över betonglandskapet. Du har hört Skymningsland. Var inte rädd av Gustav Tegby. Och jag heter Lennart Jäkel. I rollerna Kjell Peder Johansson, Charlotte Lindmark, Jakob Jonsson Olander, Anna Ostell, Åsa Sundman, Helena Backman, Maja Sigrid och Hedvig Runeberg. Regi Maja Runeberg. Vignett och stämningsmusik Christer Linder, dramaturg Magnus Lindman, ljuddesign Kalle Andersson, produktion Magnus Berg.